C110 Fluid. Fluiderna har ju väldigt bra slitstyrka. Om du korkar in dem ordentligt, då kan du gott och väl åka ett Vasalopp eller Birkebeinerlopp på den. Så den har rangen från sprint till långdistans. C110 är vår kallaste fluid och dess optimala område är 9-10 grader till en 17-18 minusgrader och klarar alla olika snötyperna på ett bra sätt.